Ska jag slå in I där? Ja. Ja. Vad heter du? Tina Överby. Var kommer du ifrån? Jag är från Örebro. Varför valde du studiet du går på som är? Det är huvudsakligen för att jag har tandläkarstreck för att prova att kurera mig själv. Hej, tack. Och sen trivs du? Jag trivs väldigt gott. Var det slik du hade hoppet? Det var bättre faktiskt. Det var mycket mer omfattande eller omfattande så jag trodde det skulle vara. Sen trivs du på tärningen? Det är väldigt fint där. Nytt bygg och nytt utstyr och väldigt bra. Mm. Vill du anbefala någon att gå studie till nästa år? Ja, absolut. Väldigt bra.